Så där är David. Här har vi då punkterna som vi måste förbättra för att öka tillgängligheten. Ja. För annars kommer vi aldrig kunna skapa ett Skellefteå för alla. För det är faktiskt kommunens uppgift att undanröja hinder så att de funktionsnedsatta kan vara delaktiga i samhället. Nej, men det är viktigt att vi blir konkreta nu för de handikappades skull. Funktionsnedsatta. Ja. Och några med orden här. Ja, nej, men det för du och jag, vi är ju lika mycket kommun som de är. Så att, ja, men så är det. Ja, och nu ska vi lösa det här en gång för alla. Vi börjar med färdtjänst då. Vad är det för problem med färdtjänst? Jag fattar inte. Det är bara att ringa en bil och åka vart du vill. Ja, men en grej är att det kan vara ganska svårt att få beviljat färdtjänst. Och sen är det ju långa väntetider och sådär. Jo, men man får väl leva med om man är en kvart sen ibland. Så jag är ju alltid sen. Varför kan man inte åka buss om man inte är nöjd med färdtjänst? Ja, men det är ju inte så att alla kan åka buss. Ja, men ärligt. Alltså, det är inte så snyggt att klaga på en tjänst som man får gratis. Ja, då kostar det för dem att åka. Ja, men höj priserna då och öka kvaliteten på produkten. Det gäller. Höj priset. Höj pris. Jättebra. Check på den. Ja. Då har vi trottoarer. Ja, det är de som sitter i rullstol och sån här permobil som tror att allt ska vara en räkmacka som har... Tänk att... är man inte... Man kan ju åka en annan väg. Ja. Men du, kan man inte göra en rutin då? En rutin? Ja, men där man säger vilka trottoarer de får använda. De har löst problemet. Jaha. Alltså, tänk om man fick rulla fram alltså. Ja, eller åka permobil. Det är som att köra bil mitt inne i stan. Vilken dröm. Nej, de får åka färdtjänst då. Pil upp. Ja, så jättebra. Ja, jaha, då var det snöröjningen. Ja, vem fan är inte besviken på snöröjningen i den här stan? Ja, det där är samma för alla. Ja, nej men precis. Var bor du? Bor du i Skåne? När du bor i Skellefteå i Norrland, det snöar här. Jag menar, varför ska de med handikapp ha bättre... Funktionsnedsatta. Jo, men varför ska de ha bättre skottat än du och jag? De kan väl åka skoter? Ja, färdtjänst. Ja. Jättebra. Hissar. Ja. Alltså, jag gillar att åka hiss. Jag brukar göra det när jag vill vila benen. Det är så skönt också. Man får en liten stund för sig själv och så kan man kolla av mobilen. Jo, men alltså, vad är frågan? Ja, ska du åka upp eller ska du åka ner? Det är ju bara du bestämde. Jag menar, varför ska du som synskadad upp på 19:e våningen för? Du kan ju inte ändå så njuta av utsikten. Är det en rättighet? Att jag som kommunmedborgare ska kunna åka hiss vars jag vill? Ja, generellt är det så. Ja, men alltså folk tror att man bara har rättigheter. Man har faktiskt skyldigheter också. Ja, generellt är det så. Att de funktionsnedsatta, de har rättigheter. Och vi som kommun, vi har skyldigheter. Ja, egentligen. Men det är ju orimligt! Ska skattepengar gå till rulltrappor? En kommun är inte en serviceinrättning. Folk tror ju det. Ja. Och färdtjänst istället. Ja, bra. Vad hade vi där? Hissar, färdtjänst, pil upp. Så. Trottoarpratare. Japp. Vad menar man? Jag fattar inte ens ordet. Vad var det du inte förstår? En trottoarprat. Trottoarpratare. Du vet. En sån här... Ja, men den är som... brukar stå på lite olika... Vad sa det som... Jag hittar som inte ordet. Nej, vi stryk den där. Sådär. Kundtjänst, den är ju enkel. Det handlar ju om kommunikation. Ja. Nej, men kundtjänst är ju till för alla. Jag tänker att de som jobbar på kundtjänst, de kan ju det här med att kommunicera. Men det är klart det handlar om tillgänglighet också. Jo, men alltså om du har funktionsnedsatt. Ja, om de inte kan kommunicera. Men, alltså vissa saker bara är så. Det går inte att lösa. Tafflack. Men när jag är utomlands, då får man ju så här peka. Är man döv, du kan ju skicka ett mejl.
Jo, men jag tänker ändå... Ja, men seriöst, ska en massa skattepengar gå till att en döv person en gång vart 8:e år ska till kommuntjänst? Jag får inga sådana personliga anpassningar när jag ska dit. Ja, vad behöver du för personliga anpassningar? Nej, men... Jag tänker att kundtjänstfrågan är egentligen redan löst. För vi har e-post, vi har telefon, man kan åka med en kompis. Eller ta färdtjänst. Bra. Ytterområden. Här har jag tänkt en del. Alltså, varför ska vi ha människor med olika funktionsnedsättningar boendes på alla andra platser i kommunen? Ja. Ta en ort. Bure. Nej, ännu bättre. Jörn. Jörn? Ta Jörn, ja. Ja, men där har man ju haft problem med kanske lite utflyttning och sådär. Ja, men tänk om man skulle anpassa allting där. Och så fick alla funktionsnedsatta flytta dit. Ja, men då kunde man ju skapa de handikappades mecka. Ett Jörn för alla. Ja. Det är en svinbra idé. Där kan de vara delaktiga och åka färdtjänst. Jättebra. Ja. Så där, check på den. Jaha. Gångfartsområden. Ja, jag ser inga problem med det. Men jag tycker de funkar skitbra. Här, gångfartsområden. Ja, det är tydligen de synskadade som har problem. Ja, men sätt dem i en rullstol. De kan väl åka färdtjänst då? Jättebra. Ja, lekparker. Det finns ju hur mycket lekparker som helst. Ja. Alltså varför ska kommun satsa pengar på det? Jag menar, barnen växer upp och blir ungdomar. Inte vill ungdomar hänga i lekparken. Nej. Ja, och hur många år är man egentligen ungdom? Ja. Ja, men det är mellan 13 till 5. Säg 5 år. Ja. Ska verkligen kommunen satsa massa pengar på något som är så kortsiktigt? Ja. Kommunen vill ju satsa långsiktigt. Det är ju det som är grejen. Precis. Och hur många barn som är funktionsdugliga finns det egentligen? Ja, funktionsnedsatta, nej. Ja, det kan inte vara så många. Nej. Alltså, min åsikt är så här. Äldreomsorg, lekparker, bortkastade pengar. Barnen växer upp och de äldre dör. Så att, jättebra. Ja. Så stryker den. Sådär. Bra. Skönt. Då har vi bara en punkt kvar. Ja. Strandpromenaden. Vad har vi där då? Just det här. Strandpromenaden. Personer i rullstolar som har svårt att ta sig fram i gruset. Det är synskadade och barn som lätt kan ramla i älven. Och man kan... Vad skojar du med mig? Har det hänt? Ja, men det är väl någon som inte riktigt har sett sig för. Ja, men alltså, jag ser inga som helst problem med strandpromenaden. Ja. Jag går där flera dagar i veckan. Jag älskar den. Här ska vi inte ändra på någonting. Det kan tydligen upplevas som farligt och svårframkomligt på vissa ställen. Jo, men alltså, vi kan ju inte förstöra strandpromenaden. Bara för att några få inte... Men jag tror inte de heller vill förstöra för alla andra. Alltså, är man funktionskappad kan man ju inte njuta av naturen. Som jag ser det så finns det 2 lösningar. Ja. Men antingen så torrlägger man älven. Men hur snyggt blir det? Då får man ju sätta upp någon slags plank då, som man målar och så att det ser ut som älven. Ett tredje alternativ, det skulle kunna vara att sätta flytväst på dem. Flytväst, det är bra. Och då ser man ju också vilka som är funktionsnedsatta. Ja. Flytväst, hur stavas det? Jag har lite dyslexi. Ja, men som det låter. Flytväst. Flytväst. Sådär ja. Ja, men då var vi klara. Om vi bara sammanfattar det här då. Färdtjänst, kommunikation, Jörn, flytväst. Jajamän. Ja, FKIF, det blir en bra sån här förkortning. Ja. Ett Skellefteå för alla, FKIF. Härligt. Ja. Vad är klockan? Ska vi... Nej, men vi slutar oavsett. Ja, vi gör det.